Hejsan, Lotta Karlberg här. Idag så ska jag ge dig ett supertips faktiskt. Det är så här att ge referenser till andra kan ge väldigt mycket tillbaka. Och ett sätt att ge en referens, det är till exempel att skriva om en person ute på din egna social media, till exempel Facebook eller LinkedIn, där du tipsar andra om att ja, men jag var in på den här personens sida och titta vad jag hittade för någonting. Helt klockrent, det här jag sökte. Eller så personer som du aldrig kanske har träffat förut. Varför inte göra en liten video och säga det att du, det där du sa på din sida eller i bloggen var ju riktigt bra. Jag fick med mig det här därifrån. Så gör, tänk efter, vad kan du göra för att uppmärksamma andra? För när du uppmärksammar andra så kommer du att få tillbaka, så är det, ge för att ta. Så kolla runt. Hur kan du uppmärksamma andra? Och kan du göra en liten video? Kan du skriva någonting om personen? Kan du länka till dem i din blogg till exempel? Och vips så kanske du har flera kunder. Du har också vänner för livet där ute på social media. Ha det nu jättebra. Hej då!